Gott folk, det är tisdag igen och varmt välkomna tillbaka till kanalen. Och är ni nya här så är vi Malin och Johan och vi bor och reser på heltid i våran över 30 år gamla Jeep Cherokee med taktält. Just nu är vi i norra Polen och planerar att köra österut och söderut. Hör du mig? Ja, dåligt. Så har vi parkerat. Och detta som vi, en liten eldstad. Och lite längre bort om man fortsätter här så hade typ husvagnar och grejer ställt upp. Hade världens jävla camp typ. Sjukt att de... Så då borde vi kunna sova gött här också. Men fan, det här vattnet är helt sjukt alltså. Rent. Det var inte så dumt. Man snackar om lugnt. Ja, verkligen. En polsk familj i en vanlig bil, antar jag. Om de ska tälta. Som verkligen rekommenderade den här platsen. Ja. Okay. Oj, det är väldigt fint. Ett kristallblått grönt typ. Jävlar fint. Oj. Ja, fast det var rätt gött. Ja, här kan man ta ett dopp. Det är mer bryggerier där uppe. Ja, eller hur? Det blir djupt ganska fort. Ja. Ja. Det var det. Det ska regna och åska. Tror till och med det var blixtvarningar. Ja. I dagarna 2. Idag... Nej, inte imorgon tror jag inte. Var det inte Det var nog ikväll. Jaha, kanske bara ikväll. Okay. Senare ikväll. Ja, då så. Ja, men det var nog vid 8-9 kanske. Sen vid 11 skulle det vara lite regn bara. Ja, då så. Så coolt att sitta här om det kommer världens jädra Eller bra. för man är ganska skyddad med träden. Här är rätt hett, ja. Ja. Väldigt trevligt. I värsta fall får vi dra ut markisen. Men jag tror att vi ska inte behöva det. A few moments later. Nu är det en prövning här. Då hade man kunnat hoppa in i bilen bara. Jag tycker det är mysigt. Ja, det är det. Mysigt. Bara vara glad att det inte blåser storm. Då hade det varit tråkigare. Ja. Vad fan. Men så här är jättemysigt. Lille taket. Det är oxpicka och bacon. Det är inte så dumt. Lite lågt bord. Det är alla som klagar när vi lagar mat per gång. Det är samma höjd nu. Ja, det är det.
Baby. Maria. Vart är byxorna då? De är vid andra bocken här. Att man inte går in kanske. Hitta något gammalt slott eller någonting. Haha, coolt. Well, det var på vägen typ. Nu åker vi vidare. Vart vet jag inte. Det är så regnigt så vi ska nog bara köra idag. Jag har hittat ett litet regnskydd. Era lunch. Droppa i garage. Oh. Potatisägg omelett typ. Potatisomelett. Men den påminner faktiskt om den spanska omeletten. Ja. Inte helt fyska. Ja. Vi diskar våran gjutjärnspanna. Kokar upp vatten och så får det koka bort skräpet helt enkelt. Eller matresterna. Skräp. Ja, det satte sig så jäkligt också på potatisen. Ja. Men det funkar väldigt effektivt. Sån där är det. Johan hittat en gammal bunker. Vi ska kolla. Mitt bland husen. Leder längre fram. Leder. Jag vill se. Bara på polska med. Perfekt. Fick lampa kan jag fatta i alla fall. Ja, det måste ju varit någon viktig ställe då. Inte jättestor. Det var det mer där eller var det bara? Jag vet inte. Oj, vad stort det. Det inte blir. Det finns sjukt många bunkrar längs vägarna här. Vi har kört förbi massor.
En typ av utkikstång kanske. Ja. Dr. Karl Ruz. Är stigen upp där? Tror du det? Jag vet inte. Det här måste ha läskigt knakande. Det är lite brännasla här med sig. Usch, där går inte jag när jag så satt hyfsat mycket brännasla. Men det är den här då? Den var i stort sett igenväxt. Och hade massa brännässlor runt sig. Blä. Men. Fick vi se en i alla fall. Det var inte den sista. Nej. Det var inte. Det är ju en fråga för ChatGPT. Största bunkrarna. Ja. Man vill ju ha en stor. Ja. Så det är inte lika läskigt att gå in. Fast det kommer vara läskigt ändå i och för sig. Oh ja. Om det är becksvart. Ja. Ta med massa pannlampa och lampor. Och... Ficklampor och vanliga levande ljus. Nej men herregud, hörru du. Kan inte bara springa ut så. Från trädet kanske? Ja, lite så. Ska vi ställa oss på sniskan typ så här eller? Ja, det kanske man är. Bara över ditåt då. Eller fast nu blåser det i och för sig ditåt. Så man tar den dungen där då eller? Ja, why not? Och här bevittnar ni dagens middag. Underhållssallad. En gyros. Gyros. Ja, det är gött. Så vi ska käka den och krypa upp i taktältet. Och så kolla på något gött. Så vi ses imorgon. Good night! Jag tar en raggardusch. Hyfsat med tåg också. Det står nästan så ut som att det står Stockholm fast på deras språk. Fattar inte att de... Det händer ju att det ränner av containrar så sätt men... Ja. Nyduschad. Toppfräsch. Tänker ni vad hände? Alltså det sjuka, vi har ju haft ett mål i Polen och vi behöver fixa stötdämparna eller göra någonting så att bilen blir lite högre bak för att den är liksom för tungt lastad. Och en som vi hade, eller som vi vill ska fixa den, är en verkstad i Gdynia som heter någonting. De är i alla fall specialiserade på Jeep och liksom overlanding bilar. Och vi har pratat med ytterligare en fast längre söderut. Och så vi bara, men då kör vi till Gdynia. Så nu är vi utanför Gdynia. Vi har varit och pratat med dem. Och de ska också sjukt kunniga. De typ bara så här, ni har det här bla bla bla. För den är ju liksom redan höjd. Och det är ju inte originalgrejer på den. Men de såg exakt typ våra behov. Så nu har vi liksom kickat igång det. Så nu tog vi istället in på en camping utanför söder om Gdynia. Men vi är väldigt nära. Så jag tror typ en Uber in kostar 100 eller någonting. Så vi ska vara här i några dagar och invänta lite offerter och se vilka som känns bäst liksom. Innan vi fortsätter. Så ja, vi ska få en liten rundtur på campingen. Jag är nyduschad i alla fall.
Så det finns varmvatten. Ja, riktigt nice. Jag tror han kostade 25 euro ish för 2 personer och bilen per natt. Värt. Fan vad gött. Här har vi Johan så 3 barn. Det är 10 platser tror jag totalt. Det är också full aktivitet här. Jag vet inte riktigt vad lyxstället är, men jag vet att det är ett hotell i alla fall. Där finns ett gym och en sportarena typ. Och vi står i en hamn. Så de har väldigt mycket typ aktiviteter och klättervägg och suppar och surfgrejer. Väldigt lyxigt att ha toa, varmvattendusch och diskställningar och liksom, ja, hela faderullan. Först måste man bussa in sig. Calling. Please wait. Successfully unlocked. The number you dialed. När vi kör. Konfront. Och då. Gate. Här har vi ett litet diskområde. Gott. Där har vi lägenheter, höll jag på att säga, men hotellet. Och en restaurang. Och sen finns det också ett annat ställe lite längre bort som också har typ food trucks och grejer. Den ser rätt nice ut. Sen stänger typ 10 tror jag. Då ser vi. Det är rastlöst och knallar bort dit nanda. Och så har de ett litet barbecue area. Ved. Lyxigt. Nej, men väldigt nice. Men det är väldigt mycket barn här. Det är väl enda minuset om vi vaknar av barnskrik väldigt tidigt. Men vi går ju upp hyfsat tid ändå så. Det är inte så mycket. Så jag har en tennisplan också. Ja, det finns massor att göra här. Om man vill. Liten. Eller inte så liten. En rejäl spik i däcket. Vi testar att fylla upp det och se om det håller, så kan vi köra till en verkstad och förhoppningsvis få det lagat. Vi har ju sån här laga däcket-prylar med oss. Men som Johan sa förut, att det är bättre att kanske spara dem tills det är nödfall. Nu är vi ändå nära en massa olika däck. Ja, däckverkstad lagar ju sådana hål bättre än att göra en sån grej. Och jag måste ju ta bort hela däcket och vi har aldrig gjort det innan. Ja, eller hur? Bra är ju att testa på typ något däck som ligger i vägen. Och, ja, lite så. för man gör ju ett ännu större hål, trycker i. Ja, just det. Och vi får hålla koll på den. Det är strax under 2,5 bar nu. Ja. Så får vi hålla koll och se om vi behöver fylla på. Det är klart, är det fortfarande strax under 2,5 då troligtvis läcker det inte mer. Sen kan det vara skillnad när man kör kanske. Ja, eller hur? Men om ni inte har läckt så mycket till imorgon så borde det inte vara några problem att fylla på och köra till den. Ja. Jävla spikar och skit. Jag ser. Ja, ett rejäl jävel med. Det är som var tjock liksom. Sitter och väntar på en Uber. Uber vill jag alltid säga. Uber. Många som säger Uber. Jag vet inte vad som är detta. Det är ju ett vanligt U. Så det är ju Uber. Eller så är det tyskt Ö. Vet inte, nej, det är inte prickar. Nej, det är inte prickar. Samtidigt som vi satt och kollade på cyklarna som man kan hyra. Det var typ halva priset ändå. Ja. Så Ubern till Gdansk kostade 46 för det.
Och cykeln typ 22. Ja. Och det är en halvtimme-ish. För att se om vi känner oss tuffa och tar cyklarna tillbaka. Ja, men det tror jag För kanske. de är ändå ganska nära vårt camp, så att säga. Wow. Första intrycket. Jättefint ju. Vi är i Old Town i alla fall. Eller ska jag gå in? Vad fint. Älskar huset. Verkligen lite Köpenhamn hamn-vibes med vattnet och... Jag står och snapchattar. Och så har de ju faktiskt ett område som är typ som Räffen i Köpenhamn. Vad heter det nu då? Typ som Ursula är- Elektro någonting. Typ som elektrisk elektro någonting. Annat sånt. Som är uppe på kvällarna med massa food courts och grejer. Men det här ser också väldigt trevligt ut. Massvis med ställen i Svartvatt. Ja. Pågår någon marknad tror vi. Eller ja, något festivaligt. 1000 år gammal byggnad. Blev påkörd av en cyklist. En Glovo dessutom. Fan vad sjukt. Cykeln Skyline. Jävla fint. Den öppnar eller? Nej. Nej. Famex löser det då. Usch. One for you. Stenhård. Helvete. Vad sa du? Helvete vad han såg. Det var inte meningen. Var så stökig. Nej. Men, jag vet inte om man säger skål på polska, men... Cheers. Ja. Fråga. Okej. Och väldigt mycket turister. Antar jag. Eller kanske boende också. Vilket fint hus. Jävlar. En konstverk på huset. Sprang på en loppis. With music. With music. Jävlar vad stor den var. Det är mycket större än vad jag trodde. Nej, det är en ride. Helvete vad sjukt. Jag vet knappt vad jag kollar på. En tredje på som spelar om. Passa för tappan. Så vilket pris igen? Ja, men typ. Det är så man tänker. Helvete sjukt. Oj, vad är det för retro? Skoda. Ja, det var skogen. Jävligt fin. Sådana säpotgrejer hade min mormor. Nej, coolt. Mycket gamla saker. Varför har man det så? Jag vet inte. Väldigt förbryllande. De har liksom vänt på gångbron som vi gick över förut. Nu är också väldigt mycket mer båtar överallt. Väldigt mycket mer bort. Men ja, flummigt.
antar att det är vissa tider man får köra där. Vissa tider är det stängt. Oväntat. Jag kunde köpa en billig spännpizza. På restaurang. Det hade typ varit en rolig grej. Servera en billig spännpizza fast jävligt bra. Den är ju jävligt bra. För 45 spänn. Bästa pizzan. Nej, verkligen. Jo. Jo. Vi ska försöka hitta en utegång från myllret. Och försöka ta oss hem, tänkte vi. Sådan, vi är tillbaka på den där campsite. Nu ska vi slänga upp en kycklingsallad och chilla. Så vi ses imorgon. Hoppas jag. God morgon hörni. Vi vaknat efter vår första tropiska natt. Det gick inte under 23 tror jag. Var det så kallt eller varmt hela natten? Ja, jag tror. Och det var under kontroll. Ja, ja. Det var inte, vi har sovit jävligt gött. Men jag täcker till och med. Eller ja, överkast eller vad man säger. Påslakan. Så vi skulle packa ihop oss och all kaos när man har stått still några dagar. Inga grejer exakt överallt. Vi ska packa ihop oss och sen åka och leta däckverkstad. Och kolla Trygg, det verkar ju hålla. Det är ju åtminstone bra mycket mer än vad det var När du upptäckte det? igår. Så. Ja, eller hur? Då ska vi se hur mycket som åkt ut. Ja, lite. Det är så. 1,9. Och du satt i... Ja, men 2,5. Oj, jävlar. Ja. Vi fyller upp en lite då. Ja. Fylla upp så att vi kan ta oss till en verkstad. Då drar vi. Ja. Nu så. Ifall de inte kan engelska. Det ser lite ut som vi åker hem till någonting. Där har vi någonting. Hello, do you speak English? Yes. Oh, perfect. We have a... Problem. Yeah, we do. I will show you. We have a nail in the tire. Yes. Big one that we would like to... Oh, we parked. Do you see it? It's a screw bolt. Yeah, a nail. Yeah. And we need to... Did we park on it now? Not good position. Okay. See. Where is it? Yeah, in the middle. Oh, there it is. I see it. Oh yeah. Yeah. Yes. Oh! Yeah. From the Jesus cross. Could be. Okay, come with me to the office. Perfect. I think we can transfer. Oh, perfect. Fixar om 2 veckor då, ish.
De behöver delar också. Verkstaden hörde av sig. Jag tyckte det var en rejäl skruv. Eller en rejäl spik. Här har vi den jäveln. Ja. Den var inte så, jag tror den skulle vara längre. Jag tror också att det skulle vara längre faktiskt. Thank you so much. Ja. 500 spänn fick vi betala för den lagningen. Ja. Lite saftigt kanske. Så har vi parkerat på Decathlon. En favoritbutik. Och ska köpa gas. Spännande. Det finns så himla mycket att kolla på. Men kolla däcktrycket igen så. Ja. Se så det håller. Köpa campingavdelningen. Ja, det är nästan bara sådana som man... De brukar vara ännu mindre när det är sådana här som man får sätta ihop. Ja. Så det är klart att det är smidigare att fälla upp. Men... får ju typ samma plats. Så långa här. De är ju mycket... Farat sköna. Jag gillar inte att de var så svajiga. Alltså? Nej. En bärs för mycket så trillar man ju. inte att luta sig så i dem. Kolla vad jag hittar. Den är på 1 liter. Är det för lite? Vet inte. Det är lite synd. Den ska ju helst inte vara så bred. Tappar de 2 sista. Nu får han en liten grill här. Det är nästan ut som en låtsasgrej. Är de pajade att han ska ner också? 60, det var inte så jävla farligt faktiskt. Ja, men den är värd. Den tar vi så polisen. Jag kom till kassan och står en vuxen kvinna med ett marsvin i handen helt random. Gossar typ. Jävligt konstigt. Ja, Johan hittade också en motivation flaska. Och 3 par strumpor. Notera att jag sa Johan. Det är han som är shoppingsugen, verkar det som. Isolera oss. Så du inte kan köpa någonting. Men spaden var ju grymt. Ja, men det har vi ju Riktigt nice. behövt faktiskt. Ja, men det här. Serious talk. Det har hänt en grej. Ja, det har det ju. En jävligt positiv grej. Ja. Eller först var det negativ för att vi fick svar från den andra verkstaden som var typ helt nonchalant. Och Ja, jag vet. Antingen, jag vet, missförstånd tror jag inte heller, men Nej. senast vi fick mail från dem var ju 31 juli. Vi har ju pratat med dem att de skulle fixa det efter semestern. Så de skriver ju nästa vecka. Ja, och vi trodde ju liksom så här, i bästa fall hade de kunnat gjort det denna vecka. Men det räknar vi inte med. Men nästa vecka var vi ganska säkra på att det troligtvis. Och så har vi frågat om vi ska liksom föra över pengar för delarna. För det behövde vi betala innan. Och sen har de inte svarat, och så skickade jag igår och så skickade jag idag igen i morse. Och då svarar de liksom att ja, men vi har ju haft semester och vi är tillbaka nu först 3 augusti. Och Som att vi inte har pratat alls. Nej, eller hur? Och första tiden nu vi skulle få var 1 september. Så det är ju typ en månad bort, så det blir bara ja. Men det var också skönt för att då fick vi avsluta den. Ja, jag var ju inställd på att ja, fuck it, nu fortsätter vi åka i alla fall österut. Ja, eller hur? Och det blir inte riktigt på samma sätt för att den tar ju i ganska ofta liksom. Ja. Men så är det en annat ställe som jag skickar till som ChatGPT tipsade om också precis i början. Men han jobbade med Toyota. Men jag har fortsatt skriva lite med han. Han har typ sagt, ja men hör av dig om det inte blir något med dem typ, så ska jag se om jag kan hjälpa till. Och... Så nu då, så på måndag
Och idag är det torsdag. Så då lämnar vi in bilen. Så ska han byta till nya heavy duty bladfjäderpaket bak. Samma märke som de tänkte byta till. Och så har vi med oss stabilisatorstag och bussningar till dem. Swaybar Link tror jag det heter. Och Swaybar bushings. Så de ska han även också byta dem. Kan hända att det blir lite dyrare för att han passar väl på att krydda lite här nu, och det får han fan göra. Ja, han har dock väldigt bra service. Så servicen är värd ganska mycket. Ja, men det är ju det. Det känns roligare att lämna till han också. Ja, men vi har fått prisförslag på 5 000 i deras. Så det blir ju gånger 2,5 då. Så runt 12,5. Ja. Så är priset för det. Och hos de andra vet vi inte vad det kostar. De tog 250 polska i timmen. Ja, eller hur? Och det kan ju ta allt från 2 timmar till en dag, så de typ. Ja, och delarna hade ju kostat 1900 någonting polska. Och sen då beroende på många timmar det blev och sådär. Så att, kanske lite dyrare, det vet vi inte, men... Billigare än Sverige i alla fall. Ja, det verkar så, hoppas det i alla fall. Men sjukt skönt att få den fixad och kunna ge oss ut. Eller hur? Nu är vi körsugna. Ja, som fan, jag har deppat ihop här senaste dagarna. Ja, det kan jag intyga. Riktigt tråkigt. Ja. Men nu är det bara har vi en trevlig helg och så hoppas vi att skiten löser sig. Ja. Inga mer punkteringar och allting bara. Ja, just det. Smooth sailing. Eller hur? Inte jinxa det nu, är det bara då. Eller hur? Peppar, peppar, ta i trä. Ja. Men så ligger det till. Men det får ni se, verkstaden, äventyret får ni se nästa vecka. Så jag tänker att vi tackar för oss för denna vecka. Och hoppas ni tycker att det är kul att hänga med oss. Ja. Och som alltid, Like and subscribe. Det är enklare att säga det på engelska. ja, vi kanske skulle byta till engelska. Ja. Hade ni tyckt hade om ni det? fortsatt följa oss om vi börjar prata engelska istället? Det är lättare att göra säga text på svenska än det är att sitta och skriva dem på engelska. Ja, översättningen jävligt mycket enklare. blir ju bättre. Howdy partner. Howdy folks! Welcome. Olika dialekter varje video. Det hade varit skitkul i och för sig. Ja, ni kan ju droppa en kommentar. Ja. Om ni tycker det är en bra idé eller om ni absolut inte vill. Men som alltid, tusen tack för att ni kollar. Gilla, hypa, prenumerera. Ja, eller hur? Det är väldigt skoj om ni gör det. Så ses vi nästa tisdag. Ciao. Ciao! Howdy! Howdy partners.